Sjukgymnasten. Du ska nu. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, visst är det. Jag har legat här och tittat på golvet. Ja, om det är. Det blev fint. Och så får vi fler garderober faktiskt, kommer det att bli så. Och igen, det var inga ytterligare idéer nu.
sådär. Yes. Yes. Filip, håll på med det.
south to Kansa. That old buffalo shut on Saratani south. Södertälje centrum, vad tar plats? Södertälje centrum, sök på dörrarna, dörrarna stängt.
Södertälje Center, tågets slutstation.